Hallo, du, die lass mich mal auf. Ja, so, so. Fyra, tre, två, ett, kör till höger fem. Vänster två plus till höger fem, nu så vi krön. Vänster två till höger fem, nu så vi krön. Vänster fyra plus. Vänster två plus upp, när du höger tre minus. Vänster två plus upp, när du höger tre minus. Höger fyra över krön. Höger 3 plus, vänster 2 plus, höger 5 minus över krön till krön i vänster 4, höger 5 minus över krön till krön, vänster 4 trångt, vänster 4 trångt, höger 2 plus, höger 2 plus, höger 2 plus, ja, vänster 4 halvlångt, öppna halvlångt, vänster 2 plus till höger 2 plus in. Höger 4 minus, höger 2 plus, höger 2 plus, vänster 4, höger 6 över krön, höger 6 över krön, vänster 3 minus över krön, höger 4 som gick för 3, höger 4 som gick för 3, höger 5, vänster 2 plus halvlångt, ja, var lite sen där. Höger 3 plus, höger 3, höger 4 minus, vi hittar krön, så en varning, sten in i vänster 2, till höger 1 i vägskäl, sten in i vänster 2 till höger 1 i vägskäl, 2 till höger 1 i vägskäl, och så är det helt annat, 180 rakt, så när vänster 3 över krön, sten in där, vänster 3 plus över krön, sten in där, vänster 3 plus över krön. Sen är det höger 4, sen är det vänster 3 till höger 2 plus. Höger 4, vänster 3 till höger 2 plus. Till vänster 2 plus långt. 2 plus, höger 2 plus. Sen vänster 2 plus långt, höger 2 minus långt. Höger 3 minus långt, till vänster 3 minus öppnar. Höger 3 minus smalt osynlig. Höger 3 minus smalt osynlig. Höger 3 minus i vägskäl kommer upp väcken här framme. Höger 3, ny på det var tecken. Här, ny på den ettan. Vänster 5. Vänster 3. Så 300, höger 2 plus sten in där. Höger 2 plus sten in där. Kommer den här framme. Vänster 4 minus. Vänster 2, halvlång, öppnar den för 3, sten minner. Öppnar den inför. Inför 3 minus, sten minner till höger 2 minus. Till höger 2 minus. Vänster 4 plus över krön. Vänster 4 plus över krön. Höger 5, halvlång, inför 3 plus. Höger 5, halvlång, inför 3 plus. Kommer den här. Han är framme, han är inte framme. Det kommer krön, vänster 5 plus över krön. Sen vänster 1. Vänster 1 till vägskäl. Nu är vi förbi målet. Hänger bak. Hänger vi. Hoppen. Åja,